Det var då den här kampen mellan kropp och huvud började. Men det är också sådana millisekunder att... När vi kom där borta, då såg vi en människa som stod här och flaxa och påkalla uppmärksamhet. Och då sprang vi hit och då såg jag att det låg något knyte i vattnet. Ja, den här killen, han tog av sig jackan och hoppade i det här vattnet. Och sen så vänder han ganska snabbt och säger någonting om att han inte är så bra på att simma. Och alltså påkalla min uppmärksamhet, skynda på, skynda på. Då tog jag, slängde av mig min telefon och hoppa i där. Det var en kamp för kropp och huvudet. Alltså, det var iskallt och hade det bara varit så att kroppen hade fått bestämma, då hade jag gått upp ganska omgående. Men man tvingade sig att gå ut och så dra in henne, så att det var jättekallt. Och sen kom man upp här och började jobba med henne där. Då tänkte man inte så mycket på det. Förrän efter ett tag när polis och ambulans hade kommit, då blev man helt plötsligt lite varse om den kyla som man utsatt för. Framförallt var det oplanerat. Mm. Det var inte så vi hade tänkt oss att promenaden skulle sluta. Mm. Men det var bra. Det kändes skönt i alla fall att vi kunde jobba tillsammans. För det var ju det vi gjorde. Min fru ringde och hade kontakt med 112. Och sen kom det ytterligare en kvinna och hjälpte till med själva, ja, hur vi ska göra behandlingen för att hon skulle behandlas och komma igång igen. Så det var teamwork på en 4 personer i alla fall.